Du kan pumpa där lite för ländryggen där. Där har du där. Så är det. Välkommen till Lakers. Vi fick ta ner den här för den var helt insmord i köttfärssås. Bra pusspel. Ja, nu har ribban. Ja, inte långt ifrån. Tja, jag heter Christian Eklund. Folk kallar mig för Fimpen. Jag har spelat 495 matcher i SHL och är mest av allt ihågkommen som en av de bästa målskyttarna ligan någonsin skådat. Alla dessa matcher spelade jag för Djurgården. Så jag har inte en aning om hur det ser ut hos andra klubbar. Därför ska jag ge mig ut på en resa från Malmö i söder till Luleå i norr för att ta reda på det. Jag ska bli guidad i omklädningsrum, utmana stjärnorna på deras specialiteter och träffa gamla lagkamrater. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Hej hej, kära Lakej. Nu är det dags att hälsa på oss Växjö Lakers i Vida Arena. Här ska jag ge Sam Hallam däng i bordshockey och bjuda Daniel Rahimi på en enhands backhandsbonanza. Men först blir det till att hitta bossarnas boss, Henrik Evertsson. Ja, här kom han alltid in då med... Bussen stod utanför, man tog trunken, kom in. Ofta kanske man kom en dag tidigare eftersom det är rätt långt att åka. Eller man kom från en annan match på en roadtrip. Då fick man ju chansen att träna här i fina Vida Arena. Trodde man. Men vi fick alltid träna, om de nu har hall här fortfarande, det är kanske är simhallen nu. Nej, här. Kommer ni att träna där inne? Nu är det allmänheten där, men det är här inne sen det fina börjar. Man kommer in här, får direkt en... De vill visa lite hemmakänsla, lite Växjöfärg direkt. Och sen här var det raka vägen ut isen sen då. Här är de ju grabbarna. Var det går upp då? Där går det fort. Sam då, fixar frillan. Där. Fan, jag trodde han körde utan mössa. Ah. Han vill inte paja luggen. Lagd lugg ligger. Halleluja. Det här är Henrik Evertsson. Han har varit sportchef för Lakers i 13 år. Sedan 2017 innehar han också vd-titeln. Blir det guld i år också? Det här kommer jag hålla emot dig sen om du säger det. Ja, kommer jag... Vad är det säger? Det ska spelas om det. Ja. Det är ju jämnt i år. Så det är kul att det är så jämnt. Ja, det var ju som vi sa förra året. Det var ju jättekul att vinna överlägset, men ärligt talat, det hade väl inte ens... Vi tyckte det var så jävligt kul om det hade hjälpt någon längre stund. Sen har vi alltid varit jävligt tydliga med att för oss handlar det bara om att vinna. Det spelar ingen roll om vi gör det med 18 importer eller 18 juniorer. De som bara vill ha det ena eller andra, de får väl hålla på någon annan då. Det handlar om att vinna. En ganska enkel klubb och inte gilla, om du förstår vad jag menar. Ni är absolut. Helt nya arena, ni är nya, ni har varit jäkligt bra. Det kanske är drivkraft för er också. Det gör absolut ingenting. Det är bara härligt. Vad har Sam betytt, jag tänker, han har varit här länge. Det är mest att vi slipper leta nya tränare. Ja, det är skönt att ha han här bara. Han gör inte så mycket. Nej, han stuvar på is i alla fall. Kolla på han, han stuvar helt stilla. Nej, det är inte svårt. Han har inte gjort ett skit sen vi kom ut. Han har bara stått frasprus med mig. Vi trivs med varandra och då menar inte jag och Sam utan klubben och Sam. Och liksom det blir en bra enhet. Och någonstans så är det ju ändå vår filosofi tolkat genom honom. Ja. Det här är Sam Hallam. Stockholman gör sin sjunde säsong som huvudtränare i Lakers. Han är den av alla SHL-tränare som varit längst i sin klubb. Finns det några snälla barn här? Tja, gud.
Dagens! Bra. Här direkt va? Ja, det är väl lika bra. Slipper du böterna. Ja, det känns. Det har man inte råd med längre. Sån jävla förväntning på det här rummet. Det är... Har du det? Man får välja vart man jobbar. Ja. Sen tycker vi att vi har för litet. För ändå. Litet? Ja, men... Sen har vi... Bra, kolla här. Är det skating coach här idag? Det var svårt. Det var ju så här dyr stol som kan göra så här. Du kan pumpa där lite för ländryggen där. Där har du. Oh. Där. Så är det. Välkommen till Lakers. Det här ytan är ny. Här gick väggen innan. Saken är, jag började året där. Det här var min plats innan. Och sen så gjorde vi om lite. Tog jag den platsen. Tänkte nice och ha lite fönster ut. Och sen så torskade vi rätt mycket bara. Så då hoppade vi tillbaka. Tog jag tillbaka mitt skrivbord. Och man är så skuggfull. Det är små saker som kan... ja, men jag hittade ingen liksom... Fick ingen feeling. Nej, jag hade ingen flow där. Ja, och så då kom jag tillbaka hit och bara stirrade in i en vägg och hade min tavla och... Går grabbarna in här? Ja. Det ser perfekt. Då kan du ha öppen dörr också. Sitter där, ser alla som kommer in. Du ser om någon kommer hänga ihop eller... God morgon. Och vad är klockan? Jag har ju väldigt rykte om mig att vara jäkligt strukturerad i sätt jag jobbar på. Och det stämmer till viss del. Men det, alltså, ordningssinnet är ju inte alls bra. Så det här är liksom min slipssamling. Jag tycker det ser coolt ut det här. Alltså, här du har gjort sådana här plugg... Ja, men det här är fysrobban. Aha. Det är hans del. Okej, okay. Tyckte du som proffs? Ja, ja, nej, men han är ju... Ja, du är här, en massa skarpa, ja, det där är mer mitt sådär. Och sen så kan du slänga, har du dålig idé någon dag så kan du säga 08.09. Hur såg en träning i november ut då? Så kan man... Jag tänkte, du spelade ju själv. Liksom, har du med dig många övningar från... Är det några som håller fortfarande från liksom 20 år sedan? Ja, en gammal Växjö Lakers-spelare som nu är lagkapten i BIK Karlskoga, Micke Daggen Eriksson. Vi har en övning som heter Daggen. Liksom. Han var ju grym på det här, så skön ut. Liksom. Så här stor båge, bara vägga lite, fejka någonting som inte finns och gå in och ta ett skönt avslut. Så Daggen slänger vi in då. Liksom. Då får man liksom känna. Ja, då är man bra och så avslutar man med en riktigt bra fejk på blå linjen. En mot noll så bara för att... Låsa det värsta filmen så där skulle ha lätt gått ja. På. Jag hörde att ni hade ett hette bordshockeyspel. Mm. Jag skickade in ett under min grabbsäng igår. Fast jag rörde inte spaken, jag ställde bara undan det. Det var fint. Vilken arena var det man fick? I Leksand arena man vann. Mm. Jag fick det var bäste man, men de fick ju alltid ett bordshockeyspel. Sen av och sjuklinga hade 12 stycken och man satt själv och bara, tänk om de har tagit fel 20 istället för 23. Så var 23. Jag fick en gång, då fick jag handdukar. Ja, det var uppvisningsmatch i Haninge. Ja, jag tror sist jag blev matchens lirare. Jag har en massa dalahästar från FM Mats när jag var J18. Det är inte illa pris. Nej, det är hårdvaluta. Ja. Vi går bort och lirar. Vi ska köra det på bästa man nu. Ja. Swish 50 spel. Jaha, på ägg. Det är jag som säljer ägg. Är det du som säljer ekologiska ägg från Gårdsby? Är det någon spelare som vågar säga nej då? Nej, det märker man ju. Fast köper, Danne köper. Nej, det är en. De unga killarna fattar inte. Det är HV va? HV. Macka Nilsson på högerbacken. Jag är snöret och du är... Vem är du? Rosén. Jag är Rosén. Jag är snöret. Som en jävla tek. Som en läftare. Här, kolla här, vilket konstigt. Ja. Här, bra fusktek. Där jag snackade med Mikael och då började han snacka om att... Jag frågade, kunde man se på honom att han skulle bli tränare? Ja, han visste vad man skulle göra, men han klarade inte att göra det. Ja, men det är jävligt ärligt sagt. Det var ju min issue hela min karriär, att jag förstod, men jag kunde inte utföra. Uff. Vad kör vi till? 3? Har vi så mycket då kommer vi sitta länge. Ja, vi kör första målet vinner bara. Rakt av. Bara för att jag har läge. Droppa ner nu. Ja, faktiskt, jag spelade en hockeymatch i år, eller en bordshockeymatch i år, på en scen. Där va. Vann du? Ja, 1-0. Vi körde på en minut och så gjorde jag första målet. Sen gick jag på defense. Klassisk nej, Lakers. Här är svårt läge. Där är riktig Lakers-press alltså. Aj! Vem var det som hängde? Corey Murphy. På högerfåran. Ja, men kolla Davidsson. Alltså du hänger den härifrån. Han är fortfarande kvar. Han ska ju vara här nere och jobba. Jag är men fan, tack för en god match. Ja, kul. Ja, vad det känns bra. Har man torskat på det här också. Dags för nästa utmaning. Spana in det här, Foppa. Vi ska göra det här klassiska Foppa och Gunde-klippet. Enhanda backen upp i ribban. Som att det blev världens liv om det där. Att det skulle vara svårt. Det är liksom bara... Jag gjorde inte det någonting i karriären för det behövdes aldrig.
lugnt eller? Ja, det är bra. Själv. Det är fint. Vad fint. Du, jag har sett bilder på dig göra det här. Nej, nu, så att... Ja, men jag kan säga så här. Det var länge sedan. Det här är Daniel Rahimi. Han kom till Växjö Lakers inför fjolåret och inledde sin vistelse i Småland med att vinna SM-guld. En snäll tuffing med ligans kanske allra bästa skägg. Sätter du två, då tror jag inte du vinner. Sätter du tre kanske du vinner. Mm. Mm. Du vet ju själv hur lätt det är att bara ta den här ut och bara stäng gotten i ribban. Det är liksom inga problem alls. Så att, det fixar vi. Frågan är om man kommer använda den där. Det känns som man är jäkligt stark om man kan. Jo, det gamla dragskottet. Att man kanske drar in lite. En liten jag tänker också. Jag börjar med dragskott. Svårt. Oh. Jag tror att den här pucken såg lätt ut. Nej! Det var tre... Vi måste få köra om. Ja, vi måste få köra om då. Måste få sitta. Det blir pinsamt om det är lika på alla. Andra håll då? Nej, det var också svårt. Nej, men... Nu har vi hittat det. Ja, nu börjar komma in teknik. Jag tänkte att vi får med så här... Den där får ni klippa bort ju. Det är enda reglerna för svårt. Först till ribban, om man får komma med fart. Du kommer med fart. Nej, men va? Här, nu. Fan, ska vara så jävla svårt. Irriterad. Hur lång tid har ni is? Jag börjar bli trött i... Jag är... Stort. Hur lång batteritid har ni på kameran? Ja, nu ska jag foka om. Det var bra lång. Som att jag börjar om på nytt. Tjena. Make it raw eller? Ja, nu har ribban. Ja, inte långt ifrån. Straffar. Skott, det kommer inte göra ont, eller hur? Mm. Nu skjuter du i huvudet. Du skjuter, det skjuter för det är för de pröjsa. Jag är där ändå med plocken, den ska jag ha. Avgörande straff. Aj! Hon är träffad. Jävla benparad alltså. Jag får se mig besegrad. Du kommer ändå klippa in att vi har satt alla i ribban. Ja, gör det. Det är nu... Jag ska testa en annan teknik, vänta. Ja, det blev bättre. Det är roligt med såna här saker, när det funkar. När det funkar. Ja, Daniel, det känns, om man skulle summera så har man skottläge här. Så tjänar man inte på att lägga över den här. Det kommer summa summarum så att hockey ska spelas med två händer. Man blir bara så här ännu mer ödmjuk på att Foppa bara dunka upp två stycken i ribban. Jag har ju gått runt och tyckt och trott att jag var hyfsad på det här. Och nu mitt självförtroende gick ju totalt under isen. Kolla, sätt avslutade du den. Ja, så här nu är det liksom slut. Kolla i ribban. Direkt skott sådär. Med en hand. Gud, det där är inte många såklart. Det har inte ens Foppa gjort. Nej. Direkt skott så enhandare. Vi skickar en utmaning. Ja, skickar en utmaning till Peter Forsberg. Gör det här, gör om det där direkt där. Man bara pissar. Man vill ju bara höra det där ljudet. Ska vara på is om 40 minuter igen. Ja, jag har sett någon som har sparkat pucken också. Alltså gjort... Nej. Jaha, du menar man kan ta bladet bakom. Ta bladet bakom. Men så här då. Det känns som att det bästa sättet att skjuta är ändå det som finns. Pucken, Möller är där. Kinnemin och skottet är i mål! För Brandon Kinnemin och Växjö har gjort det. Så bra så att det är ju omöjligt. Här ryser. Elias Pettersson i friläge mot Arke och Pettersson. I mål! Det är ju inte klokt! Växjö Lakers, svensk mästare i ishockey säsongen 2017-2018. En mycket värdig svensk mästare.
klack. Boom, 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 boom. Det här är Oliver Boom. Backbjässan från Värmland gör sin tredje säsong i Lakers. Och ni vet väl att det är O-et i Boomet som gör det. Ja, men tjena! Tjena, tjena! Det var bastant knackning. Ja, välkommen, stick på! Tackar, tackar. Jag har såna jävla förväntningar på den här omklädningsrummet. Okej, okay. Vilka förväntningar då? Om att det kommer vara grymt, liksom, så här, att det bara står och hänger pengar överallt och det är bara världens omklädningsrum. Nej, men vi kan börja med... kan börja här, här är dit man går först på morgnarna. Hänger av sig lite. Får se en trevlig bild direkt när man kommer in hit. Det här var lite bygget. Ja, det är barackkänsla. Ja. Grovjobbarkänsla. Då ser man, vet inte om han är. Nej, han hade ett eget. Han satt uppe på taket någonstans. Ett eget kontor. Här inne har vi väl hjärtat. Det är bra och spacigt och målvakter. Och så alla backar på den sidan. Rutinerade rävar, så där nere hade du suttit om du kommer att spela. Ja. Så här är rävbänken här nere. Och så sitter alla forwards på den sidan. Det är så uppdelat alltså. Ja, jag vet inte varför, men det har alltid varit så, i alla fall sen jag har varit här. Och... det är annorlunda surr på den där bänken, va? Ja, men det är mycket familjesnack. Ja, och... här är Café Sundsvall. Och... det här är också lite rutinerat faktiskt. Där är det mycket Fortnite, mycket tv-spel. Unga forwards som har mycket fritid och sådär. Så det är lite Fortnite. Och sen måste jag visa också den vackraste tavlan som vi har här. Här. Den här är fin. Den här blev med från våran Halloweenfest. Jag var utklädd till travkusk. Det här är en häst som jag äger 10, travhäst som jag äger 10% i. Så den är bara... jag vet inte hur den hamnade här. Den bara stod här en morgon. Det var inte jag som har ställt upp den, utan den bara stod här. Men den står jävligt bra här, så jag tycker jag får... Har ni vunnit sen jag satt där? Nej, vad fan. Nej, den har inte startat än faktiskt. Den har bara kvalat. Men han behöver allt stöd han kan få. Här är Pontus Holmbergs dagliga diet. Han äter nästan bara bananer. Inför varje match så står line-upen här, powerplay. Brukar gå ändra någonting? Ja, ibland kan jag köra, ibland kan jag köra den här. Tänkte väl, det kan inte vara fjärde landslag nu. Joel är inte här längre, han är på landslagsläge nu. Så vi kan göra så. Så ja. Rahimi, boom. Stabilt. Det är bra, stabilt par. Får ni plats ens på samma? Ja, det är nästan... ni når ju varandra med ångest vi säger. Vi är jävligt smidiga, är vi. Precis så här hade jag hoppats att det ska se ut. Det här är faktiskt, det är bra timing för det här är nytt. Ny jacuzzi för i år. Vi hade två stycken här förut. Men de var rätt gamla och sletna. Så det åkte in en palm och en solstol istället. Erik Josefsson är våran första bastare. Han brukar gå in och ta några käftsmällar här inne som man kallar det. Det är när han kastar vatten på aggregatet tills det inte går att vara där inne längre. Ja, det är, han säljer ägg Sam, vet jag. Men ja, han säljer, det är hans, jag tror det är hans grabb. Som säljer inom skolan. Han sitter i en jävla fin position och som head coach. Men boom, köp två paket. Ja, självklart. Ja, eller, han eller också säger han ingenting och sen så ser han bara efteråt vilka som har swishat och inte. Sen kollar man på den tavlan. äggtavlan. Man vet vilka som inte har käkat. Nätterberg har inte käkat ägg, det ser man ju direkt. Han är långt. Det är tips alltså. Vill man komma upp i systemet, köp de här halvanäggen. Så är det. Spjuten. Jäklar. Ja. Störst knoppar och längst. Är det här en enligt... har du dispens? Nej, jag vet inte. Jag faktiskt... de har blivit väldigt mycket längre för sista åren. Det, jag gillar att kunna ha bra räckvidd. Jag är mest en sån här. Ja. Det här är mina highlights liksom. Jag pokar typ. Så det behöver jag vara men bra men de här då? Gubbe, glad gubbe. Ja, men jag... play, eller? Ja, men det här är... det är ingen glad. Han är arg. Ja, förlåt. Han är laddad. Och sen här, det här ska man föreställa en bomb. Så det här är ju rövigt, det är ju Degfors. Så jag vet inte varför jag var här. Det här var när jag var skadad. Det var så jäkla tråkigt. Så jag tejpade om klubborna. Så sen skrev jag 1, 2, 3 så gjorde jag så här istället. Där uppe har vi hissat ett axelskydd där uppe med. Jag kommer inte riktigt ihåg. Det ser ut var Robban Roséns gamla, 87. Hängt där sen mitt första år här. Vet jag inte om här inne är låst. Här inne är massör... Han gick tidigt idag. Vad är det här? Nej, det gillar han ris eller? Du testar att ta ner, det här är hand, för handlederna. Så först ska man gräva. Ja. Och sen ska du köra typ 50 snabba så här. Och när du har gjort det några gånger, då får du... bra syra eller? Ja. Så därför den står här, så då går du bara in till massagerummet här så får du lite handledsmassage direkt efteråt. Aha. Ja. Det nej, det känns som en sån YouTube-grej som någon bara såg och tänkte, det ska vi testa.
Här inne har vi alla videomöten. Så på matchdag så brukar powerplay sitta här inne först på förmiddagen. Och så är det boxplay i samband med matchsamlingen på kvällen. Så här inne sitter man tyst och lyssnar. Ja, verkligen. Mm. Låt oss förstå. Ja, nickar. Va? Ja. Ja, jag fattar. Sen man går med bara snackar. Ja, och sen säger man, om någon frågar någonting så säger man bara massa klyschor. Limpan Högberg. Käka tårta. Vi har fått en ny kaffemaskin här inför i år också som är väldigt bra. Extremt bra. Guldbonus. Den här har ni haft uppe på kontoret nu ungefär 2 år. Vi har haft en gammal skrutt. Så vi fick en likadan nu i alla fall här nere. Så det var bra. Det är deras gamla säkert. Ja, förmodligen så har de fått en ny och vi fått ärva deras. Riktig klassiker här från förra uppehållet. Då vi fick ner mat hit mellan träningspassen. Då var det köttförsås här. Ja. Och så Julius Juntila. Vanligtvis väldigt tyst och lugn och sådär. Skulle han ta ut den. Tappar hela. Byttan på golvet. Så det är liksom... Det var ju köttförsås. Vi fick den ta ner den här för den var helt insmord i köttförsås. Det här vet du om. De har nästan tråkigast i rum, ledarna. Ja, men... Är de mycket här inne? Här inne? Ja, men det händer att de kommer in lite ibland. Jag vet faktiskt inte var de, hur de rör på sig sådär. Men... Han försöker hålla sig undan dem. Ja. Det, har blivit, det fick man ju svart bälte i. Var de gick så såg man till att vara längst bort i omklädningsrummet. Så är det. Oldest trick in the book. Det är Joel Persson. Däremot kan jag avslöja att det här är mitt finger. Det är helt säkert. Varför pekar du dit att de ska gå och dra dit? Vi ska mot lakejerna. För lakejerna står det. Jag kan inte svära på att det är mitt finger. Men det ser ut. Det är, jag tror det är mitt finger. Det är ändå, vi går ändå in och styr upp hela böcker. Vi ska dit. Ska ditåt, ja. Det är ingen chans. Så, ja, det är ett bra moment. Hit eller dit. Vi får se vilket håll Lakers-säsong pekar åt i år. Med Booms pokande och Sam Hallams nygamla plats i tränarrummet finns i alla fall förutsättningar. Om bara Rahimi ser till att hålla båda händerna på klubban kan Ola Kane få känna guldvittring även i år. Sliver of light keeps the buildings bright. Cars rumble downward wood on the circus park. It's right around. Nu drar jag vidare. Nästa stopp, Malmö. Alakera! Det är bra, det är bra. Om jag skriker nu så är det bara för att jag tycker det är så jävla skönt. Det är inte för att det är ont. 1-0. Det här är min värmning man ska göra innan här. Gå och pumpa lite sådär.